Ja. Jag ska dela ut priset till årets Erik. Årets Erik delas ut av Erik-fans till supporternas mest omtyckta spelare. En spelare kan endast ta emot vandringspokalen en gång i karriären. Årets motivering lyder: efter att stannat kvar och inte flytt från förra säsongens totala mörker är årets vinnare en fältherre som i år även visat klass som målgörare. Han har visat vägen och varit högst delaktig till att vända den negativa trenden till en bra placering i år. Trots en del skadebekymmer är han fast besluten om att vara med på resan tillbaka. Årets Erik är Patrik Saint-Cyr! Mm-hmm.